Kashmir-konflikten uppstod år 1947. Konflikten mellan Indien och Pakistan berör området Kashmir i bergskedjan Himalaya och i bergskedjan Karakorum. Kashmir-konflikten är allvarlig därför att både Indien och Pakistan har kärnvapen. År 1947 delas det som är brittiska Indien i två delar. Den ena delen är det sekulära och icke-religiösa Indien och det andra är det muslimska Pakistan. I Kashmir var merparten muslimer men man hade en kung lokalt som var hindu. Tanken var att en folkomröstning skulle hållas i Kashmir om vem man ville tillhöra men detta blev aldrig av. Istället fick vi krig mellan Indien och Pakistan. Indien tog hand om den stora delen av Kashmirområdet. Pakistan tog en annan del av Kashmirområdet och Kina tog en liten del av Kashmirområdet. 1965 ledde konflikten mellan Indien och Pakistan åter till krig mellan länderna. Ingen lösning på konflikten kom upp efter detta krig. Under 1980-talet kom en muslimsk grilla in i konflikten om Kashmirområdet. Anledningen till att den muslimska grillan kunde få fotfäste var ett stort missnöje med det indiska styret. Ofta var man oense inom rörelsen kring hur man skulle uppnå sitt mål, men målet var detsamma kring att Indien ska bort från Kashmirområdet. År 1998 utför Indien och Pakistan kärnvapenprover. Pakistan provspränger en medeldistansrobot för kärnvapen i april samma år. I maj samma år sa Indien med att provspränga fem underjordiska tester av kärnvapen och två veckor därefter hade även Pakistan utfört fem provsprängningar av kärnvapen. Att både Pakistan och Indien har kärnvapen har gett en extra dimension av oro i omvärlden för Kashmir-konflikten. Efter 11 september 2001 att två flygplan flög in i World Trade Center och ett plan flög in i Pentagon, så avtog gerillans aktivitet under en kortare period. Med polisia samma år sker ett attentat mot det indiska parlamentet i New Delhi. Ett dåd som har tydlig koppling till den situation som rådde i Kashmirkonflikten vid den här tiden. Under 2017 har en försämring skett i Kashmirområdet, där säkerhetsläget blivit värre. Vi har sett den största offensiven från den indiska militären på flera år mot rebeller i Kashmir och Jammu.